Milestone Gaming och idag är vi ska besöka med bläckfiskar. Bläckfiskar! Nej, vi är på Funland 3. Kul land 3. Okej. Och det här är en nöjespark i Minecraft. Och welcome to Funland. Välkommen till rolig land. Gula spår markerar ingången till berg-och-dalbanorna. Röda spår markerar utgången av berg-och-dalbanorna. Här äpplen och sån här som kan ja, det är jävla. Vi kör det igen. Okej, men där vi behöver inte läsa allt matbitar. Så tack så mycket. Här är en biljett. Tack för biljetten. Nu ska jag gå in här. En dörr. Ja. Vad ska man gå först? Inte information. Så. Ja, här kan man sova. Ja, man kan bara sova på natten här i Minecraft. Okej, vi går in här först och ser vad det här är. Okej. Vart är jag? Okej, vi går tillbaka hit. Så går vi upp här. Och så åker vi den här istället. Den ser roligt ut. Här. Det är som en början Minecraft någonstans. Nu åker vi! Woo! Jag blockar det där alltså. Blockar jag. Okej. Okej, så. Ska vi gå. Okej, gå här. Vad är det här? Har du här med burkarna? Ja. Jag gör inte det. Här är en tjejnas ställe. Här killar. Varför var alla killar dåliga för? Det är just nu står med duschen. Jag vet inte vad det är, men jag tycker det. Nu drar vi ståken i alla fall. Och det var uppkommen. Oops.
Okej, det är min båt. Åh, du vill åka båten! Så här. Båten! Nästan. Jag tror att det är bra. Jag kommer vara där. Jag vet inte. Jag kan inte åka ner. Så. Nej, jag ramlar i vattnet. Så. Förut. Okej, jag ska leta. Så. Jag ska gå här borta. Åh nej. Åh gud. Jag tar inte alls den dörren. Lång. Alltså, vem vill vara på sån här nöjespark med sån här ställen? Kom igen mig. Alltså, vem vill gå här egentligen? Kanske jag. Jag vet inte vad det enda som är här idag. Ja! Jag går inte in igen. Jag blockar den där, vad kul det ser ut. Där borta. Det är så mycket blockar nu. Så jag kan inte vara så kul att vara på nöjespark. Okej, welcome. Nej, där, inte där. Här ska jag. Oj då. Oops. Jag gjorde det. Jag går upp här. Det är en restaurang. Och lättfisk. Bananbåt. Jag blockar valen. Den där ser så kul ut. Okej, jag vet inte så. Jag vet inte var jag ska åka. Kör här. Börjar inte här någonstans. Nu är min sida. Det är bara så här. Här ska vi köra. Så ja, nu åker jag. Ska vi se in verkligheten? Toalettkarusell! Jag har verkligen inte åkt en toalettkarusell liksom. Jag vill jättegärna åka en toalettkarusell. Äldringar! Nej, du. Jag tror att jag kan gå in igång på en DJ eller för toalettkaruseller. Det här är ingången. Det måste man komma ihåg. Jag har massa människor kvar. Alltså, jag så lite, ja, lite jätte ensam här idag. Jag hade mycket saker. Det var en arg. Jag ska inte kunna vara någon. Jag ser en joker. Joker. Jag faller! Det är min skål. Det är en bad. En badtoalett. Alla vill vara en badtoalett liksom. En badtoalett, nej, ingen boy. En badtoalett, alla vill vara en badtoalett. Här gör jag player.
Okej, nu kör vi. Det där är typ någon PvP-sak. Ja, det är det. Jag vet inte vad det här ser ut. Hjälp mig ut! Jag känner mig. Säg det. Så. Jag salterar hela världen. Jag tar en snabb väg upp här, tror jag. Vad är det här? Så du faller ner? Vänta. Är det där en... Det är en stege. Stegen. Klättra jättehögt upp i luften. 3, 2, 1, musik! Där, nu är vi uppe och vi tror att vi ska upp och ner här. Okej. 3, 2, 1. YOLO! Ja, en så blir det. Kom hit igen. Jag är rädd. Åh nej, ja! Jag går ut igen. Vad ska vi åka härnäst? Vi åker den här. Eftersom man kommer upp där. Kanske här. Vi satt en snabb väg upp. Ja, vi ska ha en hjälm. En diamanthjälm. Hej! Ja, en så fabulous. Och vi gör lite ganska. Nu kör vi. F1. Ramla. Ska man verkligen ramla så här långt? Det är som något det. Men det här, det är en ond kanin. Onda kaniner har fångat mig. Men det är det. Jag vill se det är en kanin. Den onda kaninen har fångat mig. Jag ska vara som den. Lilla kaninen. Ska vi åka igen, eller? Nu åker vi under kaninen igen! Varför gjorde jag så? Jag vill inte åka över den onda kaninen. Varför valde jag åka med den onda kaninen igen? Det var 2 som var kvar. Men... det är så. Vänd. Sådär. Nu blir inte trött men... Ja, klockan är rätt sent då. Nej. Bläckfiskdags! Så, nu ska jag gå här. Trött jag är. Jag kanske borde ta och gå hem snart. Ta typ en paus. Så lätt. Värsta karusellen någonsin.
Alltså. Ett, två, tre. Det är ett, två, tre. Mm. Mm. Hallå, det här var inte kul. Röjmer. Klart. Jag vet inte hur det ska. Vi kör en snabb utväg. Jag vet inte vad jag ska göra. Hittar du ut? Det där är aldrig om igen. Och jag andas stingsur igen. Fryser också. Flyter ut. Så snart jag inte kommer. Nej, gå ut. Nej. Den här så jag kanske får räcka. Jag skulle göra den också. Och en till som jag vet inte räcka. Jag vet inte. Snart efter. Jag är dålig kvalitet. De har nästan gått sönder. Det måste vara det nästan av. Ja, jag förstår bara vad det är deras fel. Åh nej! Åh nej! Åh nej! Okej, så här. Nu går vi ut. Och sen så åker vi den här. Så roligt. Nej, fast nej. Köper den. Vi kör bara bakgrund för den. Så den bara antar jag. Den skulle starta någonstans. Kanske här. I tältet. Jag ser det tältet kanske. Jaha, det är den. Jag får dra lite fel. Där som inte är. Där. Jag kommer att behöva efter den där simturen. Den här gången. Ja, det är det. Den är hund här. Det var en sån här faktiskt.
inte ens vet om det var ens. Den här sen så jag var på ja, hon stänger snart en bra sak. Det är så inne det som är kvar. Fyrverkerier. Fyrverkerier. Vad är ljudet verkligen? Det blir så tyst. Wow. Under vattnet. Valen. Fast jag gillar inte att vara under vattnet egentligen. Det var sånt. För att det är rätt så läskigt. Speciellt om det skulle komma en båt eller någonting. Där är fastlandet. Och där ute på en liten sån här ö. Öja, så är det. Det var så det hette. Ja. Ska vi se när vi har kommit fram till slutet. Slutet heter det, ja. Ja. Det har varit en jobbig dag idag. Med massa karusellåkning och så. Det känns bättre. Sträcka lite på nacken. Ska åka ner här också. Men vad spännande. Åka runt här. Då ser vi på det glada ansiktet. Så här. Nu kör vi sista. Det får bli Endermanen. Enderman, här kommer jag. Ska vi åka hiss? Eller trappor? Vi kör hiss, jag gör en hiss. Hiss. Okej. Nu får vi in i glas. Wow. Endermannen. Coolt. Han går i Endermannen. Vad coolt. Så då går vi upp här. Är det här hjärnan eller? Ja, men jag tror att jag måste jag tror att jag måste ta på gå hem nu. Men jag hoppas att ni gillar den här videon. Glöm inte att ta upp, prenumerera på min kanal och sånt. Och vi ses nästa video. Svens rätt mig. Jag har tappat bort mig. Ja, jag vet inte vad bort mig. Jag blir lite orolig faktiskt. Jag måste ju hem också. Kan du kanske se för allting? Nu stänger man det snart. Ja. Men nu jag tar och hittar min väg ut. Så är det nu och vi ses någon gång. Ja. Och vi ses någon gång. Hejdå!